du har jobbat. Fast ingen av mina kompisar skulle till Skara. Han gick vidare, va? Gick du vidare? Jag gick vidare. Ah, man, härligt. Tack, tack. Och Anna, det är min dotter, hon gick också vidare. Konst eller? Musik. Okej, bra. Kör, kör. Härligt, härligt. Det här är bra, det är bra. Gick du vidare? Ja. Det här är härligt, härligt. Det är Galina Twitch också. Ja, jag såg honom. Han är där man heter. Där är de, där är de. Vem? Hon gick vidare. Yes, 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 yes. Här bra. YouTube nästa, va? Sure. Bättre kan. Här bra. Ja, då var det slut för oss. Nu, yes. Nu får ni vänta till Skara. All right. Vad sa du? Ja, då nu får ni vänta till Skara. Var är finalen då? I Skara. I Skara? Skara. Ah, Bert Karlsson. All right, sure, sure. Har vi kille? Okay, thank you.